tror det betyder allt. Liksom att få känna att det handlar om dem, inte om alla andra. Jag hoppas att det betyder mycket och att de ser att det finns möjligheter. Ingenting är omöjligt. Det är ju därför vi är här idag. Jag tycker att det är väldigt häftigt att de ger möjligheten att testa saker som man inte annars skulle ha möjligheten att göra. Väldigt peppande.